오! 브라! 아하이요! 그 알코노 ska det vara till ett sprillans nytt Fortnite-avsnitt här på min kanal. Tillsammans med Softies faktiskt. Ja, men hör och häpna, ännu ett sånt här duo-sniper-shootout. Gott folk, vi ska se ifall vi kan få en bättre placering än en fjärde plats. Det hade varit nice. Och om ni ska köpa någonting nu i itemshoppen, gott folk, glöm inte att använda min supporter creator-kod. Den ligger här någonstans. Med det sagt så ska ni inte tvinga er själva att köpa någonting. Det är bara utifall att ni köper någonting. Boja! Hoppar vi rätt in i matchen, gott folk. Ja, min mus funkar inte. Nu funkar min mus. Det gör det. Kör med bara tangent på det. Så, då kör vi, gott folk. Rätt ner i Lazy Lake är det. Du valde faktiskt ett av alla de ställena som faktiskt fanns på förra kartan. Ja, det hade det på känn. Fast nu Lazy var ju inte Lake. Ja, fast Lazy Lake såg ju inte ut så där då på förra kartan. Hette det så? Leaky Lake hette det väl ett tag. Aha, bytte namn. Och sen hette det Lazy Lake innan och sen var det väl Ricky Lake tror jag det hette ett tag. Ricky Lake, och det var länge sedan. Ja, de flesta som kollar på detta vet inte vad det är för någonting. Nej, det tror jag inte. Förmodligen inte. Jo, någon följde med hit. Ja, jag är ju med dig då. Ja, men det är någon annan här. Where though? Huset jämt. Det är mig. Det sa ingenting, men det är någon där. Ja. Fast jag hittade fast jag bara en person. Jag hittade healing, så det är alltid något. Ja, det är nice. Hittade en kista. Ja, det var en person där i alla fall. Ja. En person är mer än två personer. Men aha, det var fullt. Ja, jag har en bolt i alla fall. Ja. Eller ja, jag har två. Ja, jag har två boltar också. Ja, sweet. Jag skulle bara vilja heala upp med den innan någon kommer och skjuter mig. Vad sa du? Jag gillar inte den. Why though? Nej, jag vet inte. Jag har alltid haft svårt med den. Med bölta? Ja, med bölta! Vad säger du? Fick en till. Gott folk, det här är ju en av Softies absolut första matcher på flera år, tänkte jag säga, men på alla fall flera månader, om inte år. Om det kan vara bortåt ett år. Ja. Skulle jag tro. Oh, här fick jag en sån blå kista. Snyggt. Vad är det här för vapen? En bolt igen! Jag har också bara fått bolt faktiskt. Jag har fyra stycken att hitta. Oj. Kan man... Ja. Behöver du ha en lila eller? Ja. You can has. Ja. Jag vi är bli... bra bit bort. Ja, men det där. Jag hörde någon här. Ja, jag är bredvid dig nu, men... Ja, jag såg dig, men jag tyckte inte ljudet kom därifrån. Nej, men den där andra... Fan, man kan inte ta mer än... X antal bygg. Jag vet inte varför jag håller på... Nej, jag vet inte. Ja, jag vet inte varför jag håller på och hugger och hugger. Och jag vet, en annan sak som jag inte vet är varför jag inte dricker den stora blå. Det är en ovanför mig. Ovanför? Ja. Ja, såg jag. Jag tror det är två av mig. Grejen är att jag har ingen hunting rifle, vilket gör att detta blir jättesvårt. Nej, jag har tre boltar så att... I feel ya, bro. Jag sticker. Ja, nu är det kvar där. Jag såg den. Ja. Ja. Hopp. Är det en eller två? Jag tror det är två. Okej. Okay. Lång tid det tog innan du svarade. En är träffar. Ja. En är till träffar. Jag vet inte riktigt vart de är. Är de nära dig eller? De är på mig typ. En har ont. Ja, men backa då. Backa då! Under dig. Ja. Är de kvar uppe? En är död. Mannen, hon har ju en bolt här ju. Jag tror den är under mig nu. Ja, jag ser den. Fan. Vart fan är människan? Här. Hon satt ute i fällan precis bredvid mig. Hoppa inte ner där. Nej. Träffar i ansiktet. Bra där. No scope. Där. Snyggt. Det var no scope faktiskt. Det var coolt. Vill du ha en lila bolt? Nej, jag har en heavy. Hopp.
Hopp. Jag har två lila bolt här. Ja, men. Okej. Okay. Skryta. Ja. Vi ska göra. Det är vad vi ska göra. Men du, jag gör så här fan. Oh. Där har du en first aid ifall du ska... Jag har tre. Ja, då har du. Ja. Bra. Ja. Fan, jag träffar dem så många gånger där alltså. Så sjukt nice. Och så kommer du bara... Kerting! Dead. Ja. Ja, det var bra. Kan du döma dem om man går i vattnet eller? Nej, men du ser här i vattnet de här små... ska se här. Där borta till vänster har vi en liten pöl, en liten vit pöl. Ser du det? Ja, jag såg de fiskar där. Ja, de kan man fiska i. Ja, inte med bolt. Nej. Nej. Men med någonting som heter harpungun som de har lagt in. Jaså? Jajamän. Jeboj. Ja, kan man skjuta spelare med det? Ja. Och då dras de till dig. Är det så? Ja. Sweet. Ja, begränsat långt. Jag vet inte riktigt. Åh, hallå så. Nja! Fan. Ta den då ifall du ska ha den här. Nej, jag har den grön. Ja, men ta den blå. Jag har också grön och blå. Jaha. Aj, skämt på Jono. Då joinkar jag ju den. Joink! Wee! Weet! Eller ska man säga, yeet! Nej. Yeet! Okej, boomer. Nu vinner vi detta, okej? Topp tre funkar också. Ja, det funkar. Okej. Okay. Ja, topp tre skulle funka. Det är ju pallplats. Ja, exakt. Ja! Ja. Varför ser jag inte en enda människa här? Ja, inte jag heller. Jag ser en fjäril dock. Ja, de är lite störande. Ja, det är de faktiskt. Man tror att det är människor. Där nere i huset i höger. Lovar att de där och lotar. Oja. Ja. Oja. Vad ska vi säga om att när så fort... Cirkeln går in här nu. Ska vi ruscha till nästa cirkel då, eller? Ja, jag har aldrig gillat att vara precis i utkanten. Det brukar man gå illa. Det går illa. Här är illa. En sån där blå låda. Det går illa. Ska vi ta den? Inte för att vi behöver den, men... Jag vill ha heavy. Jaha, ja, men då tar den. Är det airdrop, eller? Ja. Ja. Hinner du med? Eller är du för snabb? Tju. Ratata, tjak, tjak, tjak. Skaka rumpan, tju, tju, tju. Är det någon som... Titta på det nu. Ja. Vi skulle kunna begynna den först innan du... Nej. Tju, tju, tju. Nej. Jag vet inte... Okay. Gud vad det lät. Men var... Det är fyra lila bolt jag hittar nu. Tju, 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 skaka rumpan. Tju, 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 skaka. Du, här är ju en lödda. Ja, det var visst det. Men till bolt. Gud vad kul. Vart är de? Uppe på... Ja, där. Jajamän. Var det bara en? Nej. Ingen aning. Hej, hej. Jag sitter fast! Jaha, du är inte kvar här. Jo. Han är utanför i zonen. Japp. Det är en som flankar och hon är skadad. Hon är träffad, hon har jätteont. Vart? Uppe på eller? Nej, borta du ser där... Hon måste hila nu, förmodligen. Gud vad högt jag sköt. Jajamän. Träffat 110. GG. Det är långt hon nu. Hon hoppar ner. Ja, det är långt i cirkeln. Ska vi... Vi måste gitta. Ska vi låta dem vara? Vi låter att de tror att vi är här och så skiter vi dem bara. Så springer vi. Kom. Ja, ner i skogen här. De är nära. Ja, och gud vad långt då, vad långt cirkeln är. Ja, jag sa ju. Jag skulle ta first aid istället för minis här, kände jag. Men jag har ju tre. Ja, oh, du har tre. Jag tror att det var någon som byggde till höger om oss över på bron där också. Okej. Okay. Bron rakt fram här. Bro. Ja. Tror du det finns båtar i där eller? Det vet inte jag. Nej, alltså det finns ju båtar, men jag undrar om det fanns det i det här gameboardet. Jaha, finns det båtar? Ja. Jag tror vi måste sikta på cirkeln alltså. Ja, det tror jag med. Låt oss sikta. Ja, nu skjuts det från... Nu är det folk både framför och bakom här. Ja, nice! Det var ju precis det här jag inte gillade. Jag vet! Det var ju inte riktigt så att vi valde att cirkeln skulle vara absolut längst bort i kvarteret skatan heller. Nej. Gud vad det skjuts. Ja, jag tänker att de som vi bråkade med, de kommer säkert träffa på någon annan där bak. Så om vi bara springer inåt. Det här... Nej, sydväst. Ja, det är inte ens mot cirkeln, jo.
Ja, jag ser den. Ja, men jag vill inte ha den i ryggen, det var så jag tänkte. Ja, jag springer in i buskar. Vad säger vi om det? Ja, ja. Skitbra taktik. Ja. För fan. Vi kommer dida. Åh, det var någon som dog på en meter där. Ah, oj, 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 vad han fick mig. Aj, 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 jag singlar till dig. Singlar? Singlar? Ja, sådana små rackar, vad heter det? Jaha, jag har minisar. Jag har en stor. Alltså, jag har två minisar till dig. Men jag kommer inte komma så långt. Nej. No. Vill du dricka den här eller ska du gitta? Jag kan inte stanna här och dricka. Nej. Du är nog död oavsett. Ja. Hoppa in i busken. Nej. Åh. Smart va? Jätte. Alltså det är ju extremt långt. I know. Här kommer tonen. Yes. Var det någon nära eller? Ja, där. De är rätt nära. Han är så nära med. Aj, ja. Den sved. Kom nu, spring. Du kommer dö. Jag tror att du kommer få sätta dig och du kommer bara få ruscha nu. Oh, och sen, shit, vad de skjuter efter mig. Och sen kommer du få sätta dig och dricka så fort du kommer in här, om inte tidigare till och med. Men jävul, vad långt det var. Ja, det är helt sinnessjukt. Jag förstår inte. Jag kommer ju bli, alltså jag har 10 HP, jo. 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 This will not work. Spring bara, spring. Ja, jag springer. Det där var någon annan, fast det var inte mot oss. Jag skulle vilja sitta här. Ja, fast nej, här. Kom. Jo. Inte? Nej, kom. Ja, det är too late. Fuck. Jag lämnar dig. Ja, gör det. Det var... Om de kommer på dig nu. Ja, men jag springer nu, fast i stormen. Gör det. Men jag hade... Typ jag syndes inte där. Nej, perfect. Shit, men hon såg mig. Men de bakom oss lägger av. De kommer komma bakom dig nu. Ja, där flyger det skott ifrån stranden. Yes. Nice. Wow! Jaha, där. Ja. Tänk på att vi har väldigt begränsat med bygg nu. Ja, jag har tre bygg. Vi sitter safe bakom den här kullen så länge inte de kommer bakom oss här. Ja, ska jag tillbaka igen? Ja, kom. Ja, jag försöker. Gud, vad så har de auto eller? Ja, det finns auto. Ja, jo, men... jag dricker en blå här. Gör det. Nej, jag har minisar. Vänta. Här. Jag tänker bara så att de som är bakom dig nu, om de är kvar. Ja. Sen kan vi snika den här kanten här. Jag tror de är kvar, men jag vet inte hur. Hur de är kvar. Nej, jag tror också de är kvar, ärligt talat. För det är 10 pers. Åh! Vart var det där? Vart fan var det? I vattnet. Ser du? Han har träffat. Kan man skjuta när de är... Kan de skjuta i vattnet? Jag såg dem inte. Ja, där. Fortsätt bara. Ja, jag måste ladda om allting. Träffar igen. Snyggt. Och vilket jävla namn. Ja. Fan, jag trodde att Heavy Sniper skulle döda han där. Hon. 150 gjorde det på mig förut. Ja, men de har byggt upp högt. Nordöst, fan. Det är högt byggt. Ja, vi får bara gitta in då. Det här är jättedåligt. Ja, det här kan inte bli så, men jag har ingen bygg. Nej, vi får bara gitta ner i vattnet och så får vi hoppas på det bästa där. Ja. Det här är jättedåligt faktiskt. Sketchy. Vi får pusha dem helt enkelt. Vi kommer inte klara det annars. Fönstret till huset. Jag är en bit bakom alltså. Ja. Vänta nu, det är två teams här tror jag. Det var en fälla. Ja. Gud vad jag måste ladda om allt. Över mig. Snyggt. Det är en till här. Akta fällorna nu. Där uppe i huset. Ja. Ja, fällorna.
Det är jag bara lite försiktig med. Fan, ladda om nu, för jag missade att göra flera omladdningar här faktiskt. De satt ute och fällde till. Ja. Ja, jag har en vägg kvar. En bygg. Ja, hör det. Fan vad de bygger i... Jag kommer upp här. Ja. Jag tror vi måste... Du, hitta. Kom. Vi springer in i något. Han är upp taket, tror jag. Ja, taket. Snyggt, han är död. Någon annan död han. Dudda. Ja. Kom. Där, de är här ute på gräset. Ja, ser dem. Oh shit. Tänk nu på att de inte har så mycket att skydda sig på där. Bakom. Ja. Och det finns ingen material på det här heller. Nej. Är det två där då? Jag vet faktiskt inte. Jag tror det. Nej, jag ser bara en. Du har 50. Ja, jag har 50. Ja, han har skjutit sönder allt det han bygger. Ja. Så har han ingen bygg kvar sen. Smart taktik. Skönt päls. Yes. Han kan inte ha så mycket kvar. Problemet är att det är de har cirkeln där. Han drog ner bakåt, såg jag. Yep. Ta lite byggar nu när vem du håller på. Ja. Jag tar den där. Den ligger stor där. Okej, den tar inte. Nej. YOLO. Här kommer den. Nära. Jävlar, hon träffade mig. Och nu skulle vi vilja haft det där bygget. Eller stora blåa. Och den där är så nära. Precis nära för oss här. Jag vet inte vart den andra människan är alltså. Den är i busken. Ja. Fonken! Fan också! Åh! Bra! Kolla mitt liv dock. Ja. Jag vet inte vart den sista... Jo, jag vet. Ja. Den var långt bort. Jesus Christ. Massa heal här också, det var ju nice. Sjukt. Ja, men då blir det en topp 3 i alla fall. Ja, det blir det. Det blir topp 2. Topp 2 till och med. Jag kan tyvärr inte hämta dig. Vadå hämta? Jaha, nej. Skit i det. Jag är ute i... Du måste dra. Chilla. Skjut ner den där. Det var ju bara på en ramp eller något. Men jag tror inte att hon sitter där. Jo. Jag såg skottet. Jag är helt säker. Jag är 99% säker på att jag såg skottet därifrån. Ja. Men kan jag få hoppa upp eller? Den där är störande. Jesus Christ. Fast nu kanske den har rört på sig. Förmodligen. Oh jävlar, vad är det? Nej, vilket jävla torn. Nej, den är kvar. Ja, men vänta. Jag kör detta på chillgrejmet här. Ja, men skjut ner skiten. Ja, men vänta. I vattnet så gör det liksom ingen skada. Ja, men då simmar du. Kan du ju inte skjuta. Nej. Jo, det tror jag faktiskt. Ja, tydligt. Snyggt. Det kan ju inte ha bygg kvar. Nej, det känns inte så. Oj. For fuck's sake. Goddammit! Det var inte så bra. GG! Trickshot, yo! Trickshot, yo! Trickshot. Jag tror att det var den första vinsten i säsong 10. Alltså som duo. Gott folk! Vill ni se mer utav detta? Vilket jag hoppas att ni vill. Så spelar ingen roll för...
Softies vill säkert inte spela ändå. Men i alla fall, glöm inte att lämna en fet tumme upp för mera Fortnite. Glöm inte att kommentera och prenumerera nu så du inte missar morgondagens avsnitt. Så ses vi där. Ja, det gör vi faktiskt. Ja. Ha det gott! Hej då!